Vem är du? Jag är bilprovningen. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått till din sida. Det vet jag. Är du beredd? Min kaross är rädd. Men inte jag själv. Vänta ett ögonblick. Säger ni alla. Men jag lämnar ingen uppskov. Spela schack. Det är sant. Hur vet du det? Jag har sett det på målningarna och hört det i visorna. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Men du kan inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela schack med mig? Det är min sak. Det har du rätt. Villkoret är att jag får leva så länge jag står dig emot. Spelar du matt? Friar du mig? Det blir svart. Det passar ju bäst så. Intressant.